Och så här ser det ut med bara golvet på plats. De här kanterna som går upp, de här ska bort. Jag ska bara spara själva golvytan. Så, golvbiten är slipad, kanterna avkapade. Så nu ska jag bara försöka mäta ut den här och få den dit den ska vara. Jag kommer måste dela på den här. Det blir ju som 3 sektioner i och med att jag har satt dit de här akterspegelsstöden där och även de som ska ha stöd till sittbänken sen. Så jag har försökt mäta och grejer och tror att jag har fått fram en någorlunda, så jag ska kapa här och där, så borde det bli hyfsat tycker jag. Jag har utgått från den här mittenbiten så att den ska passa, och så får jag fixa in de andra sen. Och då kommer det att bli att jag måste sätta fast några konsoler här som jag kan lägga det här golvet på sen då. Men vi ska börja på att kapa och få de här bitarna i rätt storlek. Tigersågen funkar ganska bra för kapning av glasfiber med ett metallblad, va? Och det blir inte så himla dammigt som det blir när man kör med vinkelslipen, så att det går faktiskt att göra inomhus. Så det kan ju vara ett tips. Jag har inte kört den förut, men jag märker att det blir ju inte superraka linjer, men det blir helt okej.
Så, då har golvskivorna härdat. Sitter de där. Den i mitten har jag inte, den ligger bara på plats men är inte fastsatt den. Där måste jag bland annat täcka igen de där hålen. Sen ska jag fundera på att göra en liten grop i den för att ställa länspumpen i. Men de här två yttre sitter på plats. Så nu ska vi bara spackla hörnen och sen ska vi lägga matta. Här kommer jag också måste fylla ut med matta tror jag. Så kommer spackla först och sen lägga i lite matta också. Så att det blir väl det. Så, jag tänkte det skulle vara dags att ta tag i den här mitten golvbiten här bak. Jag passade på att måla, jag hade en burk med gammal epoxyprimer som jag blandade ihop och kladdade här i kölsvinet. Får se, tanken är väl kanske att måla resten av, ja jag vet inte. Men här bak kommer det förmodligen att stå fukt och grejer. Så att jag tänkte det är lika bra att passa på att skydda när jag hade färg. Men hur som helst. Jag har den här som ska på plats. Och här har jag ritat och ritat. Men jag ska ta upp här och göra som en liten nersänkning där länspumpen ska stå. Så att jag ska såga ur den här och så ska jag sänka botten en bit. Så att förhoppningsvis får man bort allt vatten och hamna där och då blir det lättare för pumpen att få bort så mycket som möjligt. Jag gör en liten grop. Och då tänkte jag faktiskt återanvända delar jag har kapat bort. Jag har en liten låda här med lite kapmaterial. Som jag tänkte jag skulle bygga lådan av. Om jag ska vara ärlig nu så vet jag inte riktigt vad jag håller på med. Men jag har i alla fall kapat ut några bitar som jag har slipat med vinkelslipen. Och de är skeva och kantiga och oraka och allt möjligt. Men skit i det. Typ något sånt här tänkte jag. Så. Och så sen det här gamla golvet på smack.
Ja. Men jag tänker att jag bara försöker få det här att stå på något sätt. Och sen blandar jag till lite glas, lite polyester. Och så kladdar jag bara ihop där, så får jag hoppas det håller ihop. Typ. Så har den här fått härda över natten. Den är inte snygg, den har rasat in lite här i hörnet. Men den håller ihop i alla fall. Sned och sken. Den kommer förmodligen att fylla sin uppgift. Så nu är det bara snygga till den här. Och sen ska jag glasa in den, förstärka upp den. Sådär. Men jag tror inte jag orkar visa det. Jag kommer att slipa ner det här. Spackla upp nya kanter. Lägga glasfiber. Runt förstärka upp den här. Japp. Så, då var baljan där på plats. Ska jag slipa till den och sen ska jag måla den med epoxy primer. Täta igen den helt. Men jag har lagt ganska många lager runt kanterna här och även i botten och mot akterspegeln, så att ja.